Nej, vad klockan är mycket. Får jag ta ett samtal med dig? Jag heter verkligen Bert-Marie. Jag vill varna dig om en liten tragedi som vi har fått in mycket skador. Det har varit mycket dåliga cyklister, så jag vill bara varna dig. Okej, tack så mycket. Jag är ju så erfaren 79-åring och jag har gått igenom mycket i livet. Jag har ju faktiskt rötter från Ryssland, men hoppas det går bra. Verkligen, gratulerar. Se upp för ungdom. Se upp för ungdom. Jag såg dig! Du måste ju med av med detsamma. Grabben, stanna där för fan. Smart! Jag betalar för den där jäveln. Akta på dig grabben! Jävlar, den här grabben har vunnit extra för fan. Min gamla McDonalds-påse för december. Lite chicken nuggets som vi här, va? Ta sån här jäveln. Smart! Jävlar vilket fett. Och han redan ätit upp hela jävla hamburgaren. Nu jävlar får du chicken nuggets. Sluta! Yes! Ha, vi missade. Nej! Goda vänner alltid. Pappa!